Hej, Andreas är från Sverige. Vi är på Lloyds Hotel Backpackers som är ett så här hostel. Nära center, så gå avstånd. Det är, man har massa olika rum, som vill man privatrum finns det, det finns också dorms. Man har så här biljardbord, ganska stora utrymmen, så man har nästan så här stort utrymme där man kan göra vad som helst. Common kök har de också, så har de en så här bar på nedervåningen med massa biljardbord med, och jag tror det är en så stor bar så att det händer väl ganska mycket där också, så att det är väl gött att kunna festa där nere och sen bara kunna gå upp och lägga sig. Ja. Yeah.